Varmt välkommen till restaurang Jungle Thai. Vi serverar thai-mat av högsta kvalitet, både klassiska och moderna thai-maträtter. Vi eftersträvar att erbjuda er en helhetsupplevelse av finaste kvalitet i exklusiv miljö. Förutom vår goda mat har vi en mycket omtyckt serveringspersonal, uppskattad av alla våra gäster. Och vi har naturligtvis äkta thailändska kockar med lång erfarenhet, med maten som hantverk och själva personligheten i centrum. Kom och avnjut maten och den höga servicen hos oss på Jungle Thai.